Yes, vi har Walat Kavak här som är kapten för Nevros. Vi vinner med tennissiffror. Vad blir det? 9-1 eller 9-2? Berätta lite känslor. 9-2. Nej, men det känns bra. Vi fick till spelet. Vi spelade vacker fotboll många gånger. Vi släppte in dem lite i matchen i slutet av andra. Men sen så körde vi vårt spel. När vi kör vårt spel, då är vi svåra att stoppa. Du gör hattrick, va? Eller blev det mål? Nej, det blev bara 3 den här gången. Det kommer fler, Berätta lite om dina mål. Den första, jag får en liten djupledsboll från Renja, tror jag det var. Och sen så petade jag in den. Det var i första halvlek. Andra, jag minns inte, men det var någon placering bortre kanten. Jag kommer inte ihåg vem som passade. Och sen så tredje, det var, jag fick en boll av Florian och lägger den mot bortre utanför straffområdet. Just det. Hur viktigt är det nu med 3 poäng inför hela den här premiären? Sen är det snart också uppehåll. Nej, men det är klart. Varje poäng är viktig. Vi kryssade första, sen har vi 3 raka segrar. Och det känns bra. Alltså, dels för självförtroende och sen är bara en match kvar till uppehållet. Och det vore skönt att kunna avsluta med så många poäng som möjligt inför det. Så det är klart, varje poäng är viktig som sagt. Just det. Du har ju fått bära nu kaptensbindeln inför den här säsongen. Berätta hur det känns. Nej, det är en ära att få bära kaptensbindeln med de här färgerna. Det är klart, det är en ära. Så det är otroligt kul att få det förtroende från ledarstaben och från spelarna. Så det känns kul. Bygge Nevros. Bygge Nevros. Tack. Tack så mycket.